När du ska söka i PubMed så kan du ju skriva in pubmed.gov och söka i den fria medicinska databasen. Men för att komma åt flesta möjliga artiklar i fulltext så kan du istället gå till PubMed via bibliotekets databaslista och länken till PubMed som finns där. Då blir det en koppling till bibliotekets prenumerationer. Så via bibliotekets startsida. Och här finns en direktlänk till PubMed som du sen kan spara i webbläsarens bokmärkesfält om du vill. Så när jag har gjort en sökning i PubMed så får jag en träfflista som vanligt. Men när jag öppnar en artikel och kan läsa abstractet och så har det följt med en länk till bibliotekets tidskriftsprenumerationer. En ikon som det står Get It på. Och klickar jag där så dyker upp en mellansida, en SFX-sida som innehåller information om fulltexten finns tillgänglig. Och i det här fallet så har vi en prenumeration. I annat fall så finns inte fulltext och då kan man ju beställa artikeln till en kostnad. Men i det här fallet klickar jag mig vidare. Kommer då till tidskriftens hemsida och artikeln i webbformat, HTML-format. Och scrollar jag lite längre ner så kan jag öppna artikeln som PDF. Vilket kanske är lite mer läsvänligt och utskriftsvänligt. Om det är så att du söker i PubMed eller klickar på Get It utanför campusområdet så brukar förr eller senare den här inloggningsrutan dyka upp där du helt enkelt loggar in med ditt UMUID och lösenord för att komma åt mesta möjliga i full text. Ibland kan det ju se ut så här också, att det både är en Get It-länk och en ikon från förlaget. Och då brukar det funka minst lika bra att klicka på den från förlaget för att få upp tidskriften och artikeln i full text.